Tjena Erik. Tjena, jag vet. Tack. Det är fan, tredje intervju nu får jag göra. Men det kanske är det värt det nu eller? Ja, ja. Det ska man göra. Du, hur mår du? Ja, det var kul att få vinna matchen först och främst. Och sen frisparksmålet är bonus. Men det viktigaste är att vi vinner, så det är kul. Fyra minuter var inne och så fick du... Ja, det är lite surt när man sitter på bänken. Man vill bara komma in och försöka göra och bidra. Men nu fick man bidra, så det är kul. Var det självklart att du skulle ta frisparken eller? Var det någon diskussion? Ja, det var ganska självklart. Det var Jonathan som skulle ta alltså, först, men han var utbytt. Och Jonathan är ändå min grabb, så han skulle säkert låta mig ta det. Ja, för du hade ju en likadan mot Åbygby här i DN. Ja, exakt, fast andra sidan. Nu det var den här sidan, så det var två olika sidor bara. Så det satt där den ska sitta. Ja, du har varit... först tog jag för givet att de blåste emot dig. Du brukar få dem där emot dig. Ja, jag brukar få emot dig, men grejerna har rycker i mig innan. Men ja. Det var bra att domaren var uppmärksam, så det var kul. Nu går det bra för oss, eller hur? Ja, vi fortsätter, vi jobbar på ödmjuka och sen får vi se hur långt det räcker. Vi jobbar på. Hur mycket betyder det här för dig personligen då? Jag vet ju att du är en anfallare som tycker väldigt mycket om att göra mål. Ja, jag tycker om att göra mål. Sen har jag inte startat så och spelat så mycket. Jag har varit lite utanför och så, men det är någonting man får... Vad ska man göra? Man får kämpa på och inte tänka för mycket. Du får ta emot väldigt mycket kärlek här också. För det är väldigt många som stannar och gratulerar. Faktiskt, faktiskt. Vad betyder det uppskattas, det uppskattas. Jag är fina supporter och fina människor här runt omkring. Så det... Grymt. Härligt, Abir. Ha det så bra. Tack.